Vi begynner med att bara stilla oss inför Gud. I den stillheten så kan det bli så att han får möjligheten att komma till tals med oss. Och kanske har du inte tänkt på det, men ibland så har du fått tankar från Gud. Det kan alltid vi klara över det, för tankarna är ju sånt att de inemellan så är det så att de bara kommer. Men plötsligt så är en och annan av de tankarna du har fått, de är från Gud. Jag säger inte att alla tankar du har fått är från Gud. Någon är från dig själv, någon är kanske från källarmästaren, som vi kan kalla han. Några fristelser. Men något av det du hört på insidan är från Gud. Välkommen Mubarak. Hyggligt att se dig. Välkommen till dig som följer med också på video här. Så jag har sagt att vi bara börjar med att stilla oss inför Gud, så han får chans att komma med tankar i ditt inre. Jag tackar dig Jesus för att du minner oss på situationer i livet där du faktiskt har talat till oss i Jesu namn. Minn de som sitter här och lyssnar just nu på enkelte tillfällen då du har talat eller prövt att säga något. Inte alltid vi förstår det, men Gud är god och han är bara god. Ibland har vi svårt att få ihop det och förstå hvordan det kan vara så mycket ondskap och lidande i världen om Gud är god. Men det är ju så att vi som människor har blivit, en gång i tiden blev förfört av den onde att gå väck från Gud. Och gå bort från hans närhet. Och då är det som att då begynner ondskapen få plats och utrymme för att vi går bort från Gud. För i Gud så är livet. I Gud så är godheten. I Gud så är lyset. Det var någon som hade en sån här liknelse om, det var någon frisör, jag vet inte om ni har hört den eller sett den, och jag vet inte om jag kan återge den så väldigt bra, men jag ska pröva i vart fall. Det var en man som gick till en frisör, och så begynte frisören att håna den här mannen som var hos frisören för att han trodde på Gud. Och frisören hade sådana spörsmål, ja men det kan inte finnas någon Gud för det finns så mycket ondskap i världen. Men så när den här mannen hade blivit klippet och så gick han ut, så var det massor med folk utanför som hade långt hår och såg helt förfärliga ut. Och då snydde sig mannen in till frisören igen och spurte, varför ser folk ut så här? Och så gick det förbi som folk med långt och ovårdat hår. Ja, det är för att de inte kommer till mig, sa frisören. Nettopp, svarte mannen. Det finns ondskap i världen, ja. Men det är också många som håller sig långt borta från Gud. Och kanske är det inte så rart, för religionen har förvanskat Guds bilder för oss. Många gånger har vi trott att Gud inte är förnöjd med oss. Att han är sint på oss, att han vill, kanske i värsta fall vill straffa oss. Men sån är inte Gud. Han är bara god. Tänk på det lilla barnet. Ett litet barn
som prövar att lära sig att gå. Och så tar det ett skritt och så faller barnet. Icke skriker föräldrarna på barnet och säger din dust, lär dig att gå. Icke sparkar man bort på barnet och säger vad dum du är som faller. Men man jublar över skrittet som barnet tog. Vad menar jag med det? Jo, jag menar att i vår vandring i livet så händer det av och till att vi faller. Vi faller i kanske frestelse, vi faller i någon synd, vi gör något dumt av och till. Men Gud, han ser inte på det. Han ser på de skritten du tog när du hade framgång, när det faktiskt blev rätt. För han är som en god förälder. Jesus, han snackar om det, om Gud som en god förälder. Han säger för exempel, dere ger inte ditt barn en orm när han ber om ett ägg. Det ligger en djupare symbolik i det också förstås, för ägg är en bild på nyttfödelsen. Men ormen är en bild på Satan, den onde. Sen säger Jesus, dere som är goda föräldrar, dere ger inte ditt barn en stein, hvis han ber om ett bröd. Bröd är en bild på livet. Jesus sa, jag är livets bröd. Spis av mig. Stenen är en bild på det som vi kallar för loviskhet. Bud och krav och regler. Det som kom hugget i stein. Gud som är god, han ger oss icke bud och krav och regler. När han har gett oss Jesus, livets bröd. Ja, men Rickard, gav icke Gud oss loven? Nej, faktiskt icke. Det judiska folket fick loven för att de bad om det. Och då står det i Romarbrevet 5:20, det är en nyckelvers för att förstå detta, att loven kom för att fallet skulle bli större, synden skulle bli större. Förbudet väckte synden till liv. För det sa, du skall icke, du får icke, rör icke, smak icke. I det kommer frestelsen. Budet väcker synden till liv. Och när budet väcker synden till liv så kan det, på ytan så kan det se ut som det motsatta, för man prövar att leva upp till budens krav och regler i det yttre. Men det gör människan bara till en ändå större syndare, för då begynner man att leva i det som kallas för självrättfärdighet. Man hamnar i högmodet, jag klarar mig utan Gud. Jag klarar detta själv i egen kraft. Det gör oss bara till större synder när vi begynner på den resan. Så den största synden, hör och häpna, är att bli religiös. Att bli högmodig i sin religion. Och tänka, detta klarar jag, detta fixar jag. Det är som att man tror att man ska frälsa sig genom goda gärningar. När loven kom så tänkte vi, åh, nu ska jag följa detta så blir Gud förnöjd. Men det skapar en felaktig gudsbild. Han har varit förnöjd hela vägen. Han har älskat dig hela tiden. Det var därför Jesus, när han kom på banan, så förkynnte han till de som hade fått loven, Moseloven. Och så sa han, dere känner icke Gud. Varför sa han så? Jo, för de hade fått en frångbild av Gud genom att se på loven. Som ställde krav på människorna. För loven sa, du skall eller du skall icke. Den ställde krav på dig. Men när Jesus kommer så skapar han en helt annan gudsbild. En gudsbild som icke ställer krav på dig. Utan istället ger dig ett tillbud om att få allt det du tränger. Så istället för som loven krävde av dig, så kommer Jesus och förser dig med allt du tränger. Så den ena sidan är tanken om att Gud kräver något av oss. Den andra tanken, den nya tanken, är att Gud förser oss. Han ger oss det vi tränger. Han försörjer dig. Han ger dig det du hade nöd för. Det du trängte.
Så den ena tanken om Gud är att han är krävande och den andra är att han är generös. Raus på norska. Och det står i Bibeln, om han har gett sin son så har han också gett dig allt det andra tillsammans med han. Gud är den som välsignar. Gud är den som ger liv. Och liv av överflöd. Överflod. Det svämmar över av liv från Jesus. Loven är krävd av dig det du inte kunde ge. Men Guds nåde i Jesus Kristus, den ger dig allt du tränger. Och mer därtill så att du kan ge vidare till andra runt dig. Det fanns en text i Gamla Testamentet som är kanske Bibelns mest citerade vers. Herren ger och Herren tager. Det var Job som sa det. Och några kapitel senare i samma bok, i Jobs bok, så tar han tillbaks allt han har sagt för han inser att han hade fel. Och då blir det lite rart när vi citerar den versen. Herren ger och Herren tar. När Herren han ger och han ger och han ger och han ger. Och David uttrycker i någon psalm, hur ska jag kunna tacka dig Gud för allt du har gett? Och då är det som att Guds ande svarar i den psalmen, kom och ta emot mer. Så vill du tacka Gud så ta emot mer av det han har att ge. Tänk att jag har jobbat i 2 månader för att spara ihop pengar för att köpa en fantastisk gave till min kone. Och så kommer jag med den gavan till min kone och så säger hon nej, jag vill inte ha den. Hon tycker om den och vill egentligen ha den, men så säger hon nej tack, jag är inte värdig din gava. Hur känner jag då? När jag har jobbat och slitit för att ge den gåvan till kona, jag blir ledsen förstås. Sån är det med Gud också. Han gav sitt yppersta, han gav sig själv på korset, en plågsam lidande död där han blödde till sista droppen och han blev misshandlad, piskad och slått för att köpa dig liv genom att ta din död på sig. Om du inte vill ta emot den gåvan så klart Gud blir ledsen. Han har gett det bästa han har. Han gör det för dig, för att han bryr sig om dig. Jag lyssnade på min vän Max för ett tag sedan som predikade om Guds godhet, faderns hjärta för mänskligheten. Och han liksom förklarar och vänder på det här på en så bra måte, för det har hänt att någon har försynt att den arga guden var nu tvungen till att slå sönnen Jesus för att han skulle tillge dig, men det är inte rätt gudsbild, det är en förvanskad gudsbild. Gud var i Jesus Kristus och försonade världen med sig själv, står det. Så sannheten var inte att fadern slog sönder, nej, sannheten är att Gud brukte vår värsta synd, nämligen att vi korsfäste Jesus. Vi korsfäste Gud. Det brukte Gud för att rädda oss och frälsa oss. Han brukade den värsta synden vi kunde begå för att rädda oss, för att visa så stor är min kärlek till dig. Tänk vilken Gud vi har. Han brukade vår värsta synd för att rädda oss. För att rädda oss undan djävulen och döden och synden. Du sa att syndens lön är döden. Men att Guds gåva är evigt liv i Jesus Kristus. Jesus är Gud, kommen som människa. Varför var han tvungen att komma som människa? Ja, för att han skulle ta på sig människets konsekvens. Syndens lön är döden. För att övervinna döden så måtte han ner i dödsrike. Och för att gå ner i dödsrike så var han tvungen att köpa biljetten till dödsrike. Och vad var det? Jo, att dö. Det är ju det som är enda möjligheten att gå in i dödsrike, det är att dö. Det hör man ju på namnet, det är dödsrike, det är för de döda. Så han gick ner i dödsrike. Han tog på oss vår synd. Från den första mänskligheten till den sista som ännu inte är fötten, så tog han på sig all världens synd. Så gick han ner i dödsriket.
Och där i dödsriket så tog han nycklarna från döden. Och så stod han upp igen i livet och lämnade bak sig synden som han hade tagit med sig dit. Och så stod han upp som ett nytt mänske, ett rent och helt och friskt mänske. Utan synd så reste han sig upp och hade segrat över döden. Och det var inte bara så att han tog med sig oss på korset och ner i dödsrike och död. Dog som en ställföreträdare för oss. Han tog också med oss i det nya livet, i sin uppståndelse. Så när han säger mot döden så öppnar han en väg ut ur dödsriket. En ny väg. Det fanns en väg in i dödsriket för oss alla. Men Jesus han öppnar en ny väg ut ur dödsriket. Och i hans uppståndelse så har du också fått liv. Är inte fantastiskt? Vilket spännande budskap vi har. Så han döde inte förgäves. Och han uppstod absolut inte förgäves. Så han öppnade en ny väg. Och det är därför det står Gud sände inte sin son till världen. För att döma världen. Utan för att rätta världen. Så Gud är inte den dömande guden som så många religioner har presenterat. Den Gud som är så upptatt av synd. Han är så lite upptatt av synd. För han har, det står i Bibeln, på tre ställen att han icke längre kommer ihåg vår synd. Han är icke upptatt av synd. Varför? Jo, för han har fjärnat den. Lika lite som det jag begynte med föräldern som ser det nya barn, det lilla barnet som lär sig gå. Man är ju upptatt av barnet, att barnet fallt och ramlar. Man är ju upptatt av att det tog ett skritt. Gud är inte upptatt av, visst du har fallit. Men han är upptatt av att det går bra för dig. Han är upptatt av att resa dig upp, om du har fallit såklart. På gensynstig. Ingen fara. En av gästerna, Stig här, var tvungen att ta telefon. Sånt sker av och till. Men Gud är inte den som är upptatt av synd. Religion har presenterat Gud som att han är väldigt upptatt av synd. Men Gud är väldigt upptatt av dig. Och att du ska ha liv och att du ska ha det gott. För han har dig kär. Han har dig mer kär än någon annan levande människa här på jorden kan klara av. Han har dig mer kär än du har dig själv kär. Ibland har vi kanske inte ens oss själva kär. Ibland kan vi hamna under fördömelse och självhat och liknande ting. Men då är det viktigt att få tag på hur Gud ser på oss. Få tag på den kärlek som Gud har för oss. Så vi kan dricka av den och fylla upp oss av den. Det står att den som är född på nytt har en inre kilda av evigt liv som strömmar fram. Det är en bild på den heliga ånd som kan bo i ditt hjärta vid tron. Troen. Och genom den heliga ånd så kommer det nya ord till dig inifrån. Det var det jag pratade om i begynnelsen. Om vi stillar oss så kan vi plötsligt få höra Guds stämma. Och han snackar på en annan måte än religionens väsen som kanske har sagt att du må skärpa dig, du må bli bättre, du är inte god nog. Så kommer en helig ande stämma och säger något helt annat. Du är god nog. Jag har dig kär precis som du är. Icke för att du har förändrat dig. Sånt som du är, för sånt som jag har skapat dig. Det står en märklig bibelvers där det står att en dag så ska det som har legat skjult i mörker i ditt hjärta bli uppenbart. Och då är det lätt att tänka att när det som legat skjult i mitt hjärta kommer in i lys och blir uppenbart. Det som har legat i mörker, då är det lätt att tänka då ska jag få min dom eller mitt straff. Men det är inte det som står. Det som står i Bibeln är att när det som legat skjult i mörker i ditt hjärta blir uppenbart och kommer upp i lyset, då ska var och en få sitt beröm. Av Gud.
Det du skammar dig för, det du kanske trodde inte var bra nog. Det lyfter Gud upp och säger, här får du ditt beröm för detta. Han säger, jag vet hvordan du hade det när du följde som du gjorde. Jag vet att du gjorde ditt yppersta, att du gjorde ditt bästa utifrån vad du förmådde, utifrån din situation. Så han ger dig beröm för det du kanske har lagt i mörker och skammat dig för. Det kommer han ge dig beröm för. För han vet att du gjorde ditt bästa. Religionen skäller på oss och käftar på oss och säger typ det motsatta. Religionen vill käfta på dig för det du skammar dig över och säger vilken hemsk dust du är, säger religionen. Men Gud, han ger dig beröm för han vet att du gjorde så gott du kunde. Så Gud har höjda tankar om dig, icke dåliga tankar. När man läser Bibeln så ser man ofta att det står det motsatta mot vad man tänker. Åh, Herren ska ändå döma, tänker vi. Han ska döma oss för våra gärningar, tänker vi. Men läser man vad det står, så står det att vi ska få lön för våra gärningar. Icke dom, utan lön. Det är ju en typ av dom det också, att få lön. Och det här kan vara vilka gärningar som helst, för det är ju inte vår synd, för den har Jesus redan tagit lönen för. Så det är inte vår synd han pratar om när det står att vi ska få lön för våra gärningar. Eftersom Jesus har betalt det priset. Utan i andra gärningar står, i Efesierbrevet så står det om att vi frälsta icke av gärningar för att ingen ska berömma sig. Men i nästa andetag så står det att vi skapt till förutbestämda färdiglagda gärningar som han har lagt färdigt på förhand. Så gärningar finns med där, men det är gärningar som han har gjort färdigt som vi får vandra i. Det är gärningar av Gud som han har förberett åt oss. För hur mycket, om man ska vara uppriktig, det står i Bibeln att de troende kan lägga händerna på de sjuka och sjuka ska bli friska, och det har jag sett flera gånger om. Det sitter en vän här som blev fri från smärta i armen. Hur ska jag? För att jag lade handen på. Var det jag som gick in i armen och gjorde något mirakel där? Nej, absolut inte. Förutbestämda, färdiglagda gärningar som Gud har förberett. Jag kan inte gå in i kroppen på någon och ta bort smärtorna. Men Gud, han kan. Och han gör det. Och det han har gjort färdigt på förhand, det står att det ska vi få lön för. Det är de gärningarna vi får lön för. Så han har gjort det. Han har förberett det, han har gjort det. Han gör det genom oss, vi får vara med på det. Och alla ära ska gå till han för det. Men ändå så ger han oss lön för det han har gjort genom våra liv. En nåde utöver nåde, för Gud är bara god. Det är precis som den där Davidsalmen. Hur ska jag kunna tacka dig, Gud? Kom och ta emot mer. Jag har mer att ge. För varje sak du tar emot från mig så har jag ändå någonting mer för dig. Gud är bara god och vill bara välsigna. Ja, men Rickard, jag vet att Jesus gjorde mer än att välsigna. Han förbannade ju också. Ja, han gjorde det en gång. En gång så förbannade han ett fikonträd. Vad handlade det om? Jo, tänk på det. När Adam och Eva var i paradiset och blev fristade av ormen så spiste de. Och det står inte att de spiste ett äpple. Vi tänker att de spiste ett äpple, men det står inte det i Bibeln. Öppna Bibeln och läs igen. Det står bara att de spiste av en frukt som hette kunskapen om gott och ont. Och så fort de hade spist så såg de att de var nakna, och då fick de panik. Så då tog de löv direkt från trädet de spiste av, menar jag, och så täckte de sig själva. Och det står vad det var för löv. Det var fikonlöver som de täckte sig med. Alltså att de spiste fiken. Och Jesus, när Jesus vandrade runt med sina discipler, så förbannade han. Och en gång under hela sin tjänst så förbannade han, och då är det fikonträdet. Han förbannade och säger, aldrig mer ska någon spisa av din frukt. Så Jesus, han förbannade det som förde till fallet. Han förbannade fristelsen, synden, det som fick människan att liksom komma in i mörker. Det förbannar Gud.
Så Gud, det är klart att Gud var vred på synden. Han tog synden på sig och tog ner den rätt ner i dödsriket och lämnade den där. Han var vred på synden. Han var aldrig vred på dig eller mig. Guds vrede är alltså inte mot dig utan för dig. Den har alltid varit för dig. Och det är klart han är vred på det som ödelägger för dig. Han har ju dig kär. Det är precis som om det kommer någon och frestar dina barn in i något mörker, in i något som ödelägger dem, så blir ju du arg på det som ödelägger för dina barn. Om någon gör dina barn till tunga missbrukare, så vill ju du bli sint på den som förde dem in i det missbruket. Du blir inte sint på dina barn. De älskar du fortsatt och vill dem väl. Så är det med Gud också. Det är det som inte ger en sten till ditt barn när det blir om bröd. Hur mycket mer ska inte Gud ge dig goda gåvor, står det. Och bara kan gå och jobba, ha en välsignad dag och glad att se dig. Nu kommer Stig tillbaks, välkommen. Gud kun ger oss goda gåvor. Och att han ger oss lön för de gärningar som han har gjort genom våra liv. När det gäller lön för synden, så tog Jesus syndens lön. Syndens lön är döden, så det är inte det vi får när vi ska få liksom lön från Gud. Utan det är det goda som han har verkat genom oss liv. Det är nåd utöver nåd. Han har gjort det genom oss och sen får vi lönen för det. Det är en god Gud vi tjänar. Vi ska avsluta där och så ska jag ta en liten stund i bön för det som är här. Jag ska först bara be lite kort för de som följt med på sändningen också. I Jesu namn så tackar jag de som har följt med på sändningen. Jag tackar dig för att det här får bli till liv för dem. Tackar dig för att det får bli en välsignelse och liv för alla som har lyttat på. Jag tackar dig för att orden som kommer i min mun får vara en sådd, en säd som går ut, som blir plantat i hjärtat och som får bli vattnat av den heliga ande så att det begynner att växa. Jag tackar dig för att det får bli vattnat och ombesörjt av den heliga ande så att det får växa och bli en starkare sanning i deras liv. I Jesu namn så ber jag att det ska bära frukt och mångfaldig frukt i Jesu namn. Amen. Tack för att ni följde med.